Ja, men om du skulle få välja. Mm. Kommer det bli någon ny eller kommer vi fortfarande vara? Jag är fan splittrad. Ja, nej, men alltså jag kan inte säga någonting mer än att du är en skön tjej just nu. Ja, exakt. Alltså förstår du? Ja. Jag är fan splittrad. Du får berätta. Jag vet inte varför. Men vad är det? Vad är det som bara går i dina tankar då? Nej, jag vet inte. Om du står i samma läge. Mm. Vad händer? Nej, jag är ändå ganska säker på min grej. Men alltså, jag kan inte sätta någonting på någon eller något. Det är därför jag är splittrad. Nej, men precis. Jag tror att det är därför jag bara sitter här som ett frågetecken nu. Ja. Alltså, du är ju en helt underbar, god tjej på alla sätt och vis. Ja. Men det är så här, du behöver love också. Du väntar liksom. Nej, jag måste låta tiden gå. Ja, men precis. Jag vill bara vara uppriktig på dig. Ja, ja, men det är bra. Det ska det ju vara. Ja, alltså Christian tog ner mig i omklädningsrummet och ville prata. Jag vet inte vad vi pratade om, jag vet inte vad han ville ha sagt. Alltså när han sa att han kände sig splittrad så fattar jag själv inte vad han menar. Och du tycker ändå vi klickar? Ja, alltså du är ju underbar. Vad är det som inte klickar då? Jag känner press av att vi ska dra fram kärleken här nu. Ja. Det enda jag kan sätta nu är att du är en helt underbar tjej. Ja, ja. Alltså om du vill komma in i en tjej som du verkligen känner att wow, detta är liksom min drömtjej eller så här, eller att detta är liksom den tjejen som jag verkligen vill vara med. Mm. Då vill jag att du säger det till mig. Ja, så att absolut. Jag får en chans att liksom kunna tänka och reflektera över det. Mm. Så att du inte bara så här tyst och inte säger någonting bara för att du inte vill typ såra mig eller för att du liksom nej, känner liksom nej, men alltså just nu så kan jag kan inte sätta ett ord på någon. Finger på den nervositet för att det är så tidigt. Liksom. Det, är också, det har gått liksom 2 dagar. Ja. Ja. We go with the flow. Ja. Jag tog med Sandra och pratade med henne efter dejten för att det bara så här, mitt hjärta sa att jag behöver prata med henne eftersom jag och Sandra är partners i dagsläget. Men vad tycker du om de nya tjejerna då? Trevliga. Jag har egentligen pratat bara med en. Och så vill jag bara vara så här, jag vet inte. Jag fick inte någonting sagt egentligen. Men vad, alltså nu måste jag bara fråga så här, uppriktigt, vad tänker du på? Det fan vet jag. Men ju någonting måste du tänka på. Ja, men alla är ju här för en anledning. Ja. Det är nästan så här framdraget. Ja, vi ska det träffa kärleken. Ja, exakt. Var är den? Ja. Ja, det är ja, det som fuckar upp. Men, jo, det, men hur känner du just nu? Alltså, jag känner ingenting. Du känner ingenting? Nej, jag vet fan ingenting. Du vet inte någonting. Och hon blev lite så här, nu spelar han och jävla spel här. Nej, nu går vi upp. Tar en drink. Men jag måste fixa mitt hår. För livet. Okej, fuck det, då fixar jag inte mitt hår. Jag vet inte, jag bara behövde fly undan ett tag. Jag tror jag sket i blåskåpet alltså. Good talk.